I remember when, I remember when I lost my mind. There was something so pleasant about that place. Even your emotions had an echo in so much space. Ooh. And when you're out there without care, I was out of touch. And it wasn't because I didn't know enough. No, I just knew. Kirsti, varsågod. Hanna, det här är fantastiskt. Det som är så fantastiskt för dig är att under den här perioden så har jag sagt, vi har sagt, gör så här, du behöver jobba mer på den här och jobba med här med rösten. Och du har det gjort. Du har tagit allting som vi har sagt under hela din resa, förvaltat det, spetsat det, slipat det till en diamant. Det här är helt, helt fantastiskt. Jag skulle vilja säga att din sångröst nu är immaculate. Mm. Det är bra, eller? Det är väldigt bra. Det, det betyder fulländat på svenska. Ja, det Kirsti säger är bra. Jag tänker också på din nervositet och dina darriga ben. Att du grejar allt det här med koreografin, dansen, sången, ny låt, ny text, varje fredag. Felfritt, mer eller mindre, hela hösten och vintern. Mm-hmm. Så du har verkligen det som krävs för en riktigt stor artist. Det är, en enorm prestation det Hanna gör, eller hur? Det är ingenting som vem som helst kan klara av, också på sån här kort tid. Alltså, det har varit en ära att få följa din utveckling under hösten, Hanna. Vi är så oerhört stolta över dig, och det du gör här ikväll, det ska man verkligen veta, är på riktigt, riktigt hög nivå, och du har en väldigt lysande artistkarriär framför dig. Fantastiskt, helt fantastiskt.